här videon så ska vi djupdyka oss ner i din hudtyp som har torr och känslig hud. För här har vi produkterna till dig. Med mig så har jag Petra. Du är hudläkare. Yes, du har ju varit med oss på tåget med att utveckla våra produkter. Kolla igenom ingredienserna. Ja, det har varit trevligt. Men vem är du? Vem är jag? Ja, Petra heter jag och är som sagt hudläkare sedan 15, 16, 17 snart år tillbaka. Mm. Och ja, har fått vara med på den här resan. Det har varit roligt och ni har tagit fram fina produkter tycker jag. Tack så mycket. Ja, men du har ju varit som min bollplank när vi har behövt ställa de här tuffa frågorna. Och du har ju alltid varit till hand så har du kunnat besvara dem och hjälpa oss väldigt mycket på vägen. Och nu ska vi besvara era frågor, era myter och berätta lite om de här produkterna. Okej hörni, så låt oss djupdyka oss in i frågor, myter men framförallt våran dry sensitive serie som fokuserar på att lugna, återfukta huden utan parfym i. Dry sensitive alltså. Vad är det som definierar en torr hud och varför får man det? Ja, men en torr hud är ju en hud som faktiskt själv producerar lite för lite talg, alltså lite för lite fett. Mm. Och det är ju, precis som vi vet, det är ju ofta genetiskt helt enkelt. Och det här tror jag många undrar, vad är skillnaden på en torr hud och en yttorr hud? Ja, men en torr hud är ju lite det som jag sa tidigare, att det är ju genetiskt. Huden producerar lite för lite talg och huden blir torr, tunn och lite känslig. Men sen kan du ju få en uttorkning av huden om du till exempel använder starka produkter. Mm. Och då har du till exempel tvål eller sånt, tvätta ansiktet med tvål och sånt där. Då är ju risk att du löser ut de här fina fettämnena som ligger överst i huden för att skydda huden. Mm. Och då får vi en yttorr hud. Och det är ju lite så att yttorr hud kan du ha oavsett om du har torr eller fet hud i botten. En känslig hud definieras ju av att den ofta reagerar på yttre stimuli. Den kan reagera på torrhet, på stress, alltså på ett överdrivet sätt. Där i form av? Ofta kan det vara bara att du kan rodna och bränna och hetta i huden lätt. Och du kan också lättare få olika sorters utslag, pliter och sådant. Mm. Eksem och så. Men det här är ju faktiskt en serie som jag också använder emellanåt när huden är lite känsligare eller extra torr. Det är ju inte så dumt ibland att byta hudvårdsserie så, för att alltså, huden påverkas ju väldigt mycket av både yttre och inre faktorer. Stress, allting gör ju huden känsligare och många gånger torrare. Vintern har vi ju en torrare hud, så att den som har normal hud och resten av året kanske får en väldigt torr hud på vintern. Så att det är att rekommendera, kanske snarare ska säga, att anpassa hudvården efter hur huden är för tillfället. Hur ska man rengöra en torr och känslig hud? En torr och känslig hud, då måste man ha alltså milda rengöringsprodukter. Jag rekommenderar oftast att du har mera lotion eller någonting sådant. Absolut inte tvål. Och det är också en fördel då om de här rengöringsprodukterna innehåller ämnen som just är kanske lugnande och sånt också. Förutom att själva proceduren måste vara mild och skonsam. Vi i våran cleanser har ju någonting som heter moringa seed. Eller moringa seed. Vad är det? Men det är ju just ett ämne som har lugnande effekter och återfuktande förstås. Men sen har ju, man anser ju även att det har vissa antioxidant effekter och är lite så här antiinflammatoriskt också. Som alltså att om huden blir uppretad så kan den helt enkelt lugna. Och vi har ju även då prickly pear i våran cleanser. Vad gör det för huden? Prickly pear innehåller ju höga nivåer av E-vitamin som är jättebra för huden, som är en antioxidant och också har väldigt bra återfuktande egenskaper. Jag tror många inte vet, vad är en antioxidant? Ja, men en antioxidant är ju ett ämne som dels tar hand om sådana här fria radikaler som det kallas, som vår hud egentligen utsätts för hela tiden. Den kan ju neutralisera sådana här fria radikaler som alltså är skadliga ämnen för, ja, det är skadligt ämne för många delar celler i kroppen, men just för huden. I Dry Sensitive-serien så har vi då också en toner. Och då är frågan, varför använder vi en toner? Ja, men toner används ju ofta för att ta bort döda hudceller och även att återskapa det pH-värdet som huden gillar bäst, helt enkelt.
Ofta finns det också framförallt återfuktande men även lite lugnande egenskaper i en toner. Särskilt ändå för känslig hud. Vi har ju även pantenol i vår toner. Varför är det bra för torr och känslig hud? För att pantenol är återfuktande. För att det också har en förmåga att reparera hudbarriären. Och sen är det också lite lätt antiinflammatoriskt som är bra just för de känsliga hudarna. Och till frågan som kanske många ställer sig. Hur ska man bäst återfukta en torr och känslig hud? Ja, men för att återfukta en känslig hud är det ju förstås jättebra att ha en bra fuktkräm. Till exempel glycerin är bra. Och sen är det ju bra att ha olika fuktbindande ämnen. Och även andra olika antioxidanter och sånt. Det är ju bra för den känsliga huden också. Jag älskar aloe vera. Vi har aloe vera i vår dagkräm. Varför är aloe vera bra för huden och vad gör den för den torra huden? Ja, men aloe vera är ju väldigt bra för återfuktning och så har den ju väldigt så här lugnande egenskaper. Mm. Det har man ju känt till länge. Ja, alltså varje gång man är utomlands så bränner sig. Aloe vera på. Nu tänkte vi gå in på något kul. Myter finns det ju mycket i människors hjärnor. Speciellt om hudvård. Och självklart också i en dry sensitive kategori så har ju många myter. En myt är ju, ju fetare kräm desto bättre. Och det kan jag ju inte riktigt hålla med om. Nej. Utan det viktiga är ju att sammansättningen är optimalt och balanserad med både som sagt själva krämbasen behöver efterlikna huden och att man har en bra sammansättning av återfuktande och lugnande ingredienser. Så att inte bara ta fett, då kan man ju ta vaselin och det brukar vi inte rekommendera. En annan myt är att naturligt är bättre än kemiskt för en känslig hud. Ja, den frågan får man faktiskt ganska ofta och då är min fråga oftast vad menar man med naturligt? För det är ju egentligen ingen väl definierad kategori. Och om man med naturligt menar att man så här mal ner blommor och blad och sen lägger det på huden eller olika så här eteriska oljor och sådär, då skulle jag vara lite försiktig med det. För att det är inte ovanligt att det faktiskt kan skapa kontaktallergier. Så att naturligt är ett ord som jag inte, alltså det kan vara bra men det är inte någonting det är som garanterar att en känslig hud tål det, absolut inte. Mm. Okej, den här myten. Om det svider så betyder att produkten arbetar. Ja, men då, det är en liten sån här halvsanning, tänker jag. För det beror lite på vad det är för ämne man har. Om man tar det här ämnet som en del använder lite för liksom anti-aging som är retinol till exempel, då är det ju, det svider ju faktiskt. Och för att få effekt där så får man nästan alltid ha det i koncentrationer som svider. Men jag måste säga att det finns ju väldigt många andra produkter som har en jättebra effekt och som inte är retande för huden. Så med det undantaget så skulle jag nog säga att nej, men produkter behöver inte svida eller ska inte svida för att ha effekt. Nej, alltså jag tror många som har alltså känslig hud tror att det är så svårt att hitta produkter som är bra för dem. Och att de produkterna ska typ göra ont eller inte tillföra fukt och så vidare. Det ska inte, finns inget självändamål med att produkter svider eller gör ont. Och man får inte bättre effekt. Jag tror snarare att man faktiskt riskerar att skada huden med det här lilla undantaget. Den här myten, att en torr hud är stort behov av exfoliering. Oh nej, skulle jag säga direkt. Det finns ju man kan ju lockas att tänka så om man har väldigt torr hud så det nästan blir lite flagigt och fjälligt. Mm. Då är det ju faktiskt en del som tänker att oh, men jag måste pila bort de här fjällen så blir det bättre. Det är ju inte att rekommendera. För att man sliter ju liksom på hudbarriären. Så här behöver man ju snarast vara väldigt, väldigt, väldigt noggrann med återfuktning. Sen är det klart att om man har en torr hud så kan man ibland vara bekänt av att liksom en lättare peeling. Men den måste ju vara anpassad för huden och i situationer när huden inte är jätteuppretande. Så här har vi då våran dry sensitive serie. Självklart så har vi då som i alla andra serier en cleanser, en dagkräm och en toner. Och här är det ju fokus på att vi ska vara snälla mot huden. Inga produkter innehåller därför parfym. Till exempel våran cleanser är en väldigt snäll, mild och återfuktad cleanser som inte skadar hudbarriären, som ger ett otroligt fluff när du krämar in den och lägger på den på ditt ansikte och tvättar bort allt smink. Som sagt väldigt skonsamt och milt.
Och sen har vi ju då våran calming toner för dry and sensitive skin. Och den är ju just det, en väldigt lugnande och återfuktande toner som passar just dig med torr eller känslig hud. Eller både torr och känslig hud. Innehåller ju då pantenol som verkligen återfuktar. Och sen har vi ju då våran Stay Calm Day Cream. Och den här gör ju just det, att huden håller sig lugn. Den har ju då både aloe vera som lugnar huden, som också kan lugna ner rodnad. Och även då pantenol som verkligen återfuktar. Är fragrance free och är perfekt för dig som har torr och känslig hud. Hörrni, tack så mycket för att ni kollade på videon. Den 9 november, det är då vi släpper de här på CAIAs hemsida, endast där. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla videon om du tyckte om den. Och tack så mycket, Petra. Tack.